Hej Sam. Idag tänkte jag visa er hur albumet blev som jag gjorde med hjälp av papporna från Basil. Nu ska vi se om jag får in dem här. Det är Basil Basic Paper. Och just den här serien heter Timeless. Beige och brunt. Vitt. Jättefint. Som ni ser här står det 12x12 dubbelsidiga papper. Två ark utav 6 olika design. Och sen är det 10 stycken cardstock som passar bra till papporna. Basil gör ju väldigt bra cardstock, det visste jag ju. Och papporna är precis lika bra de. Neutrala, men så händer det ändå rätt mycket. Och jag bestämde att jag skulle följa färgsättningen. Så jag har liksom inte tagit till någonting annat än beige och brunt och vitt. Lite olika toner. Och inte så mycket dekoration inuti. Ni ser sen när jag bläddrar. Ryggbiten har jag gjort lite annorlunda. Jag tog en bit akvarellpapper och sen är det silkespapper på den. Och sen har jag målat med vit akrylfärg. Och mistat med lite Perfect Pearl silver. Satt en liten fin spets. Och sen gjorde jag en blomma utav sån här typ gasbinda. Cheesecloth heter det visst på engelska. Och sen gjorde jag en spets, en blomma i spets och satt i mitten. Och sen en liten brad där. Så tyckte jag det räckte. Det enda jag gjorde med det var att sätta såna här halva pärlor, ni vet, med klister på. Så satte jag ner här i mitten på de här snöflingorna. Då öppnar vi väl. Nej, vi kan titta här först. Bindningsmetoden är Hidden Hinge och det är Kathy Orta på Paper Phenomenon som har lärt ut den från början, tror jag. Det är lite annorlunda än stackade däck. Så då öppnar vi. På insidan på pärmen gjorde jag en ficka utav en Spellbinders die eller utstans. Den är egentligen en trekant så. En trekant så. Men jag klöv den på mitten och sen så har jag klistrat ner på sån här overheadpapper bara för att det ska bli lite stadigare där bak. Och sen gjorde jag en tag med lite sån här, så det syns lite tyll där, och sen glitterbrad runt. Stämplarna är från La Blanche. Det är mest La Blanche i albumet. Och där är en stämpel som stämplar två ark så här. Så stämpeln är så stor. Och så bygger jag det på mitten så det blir en liten. Man kan sätta foto eller skriva någonting sånt här. Nu är det tre grupper med sidor. Och varje grupp sida är ett cardstock. Och där har jag liksom stänger ihop dem så att de inte ska fladdra runt. Och som tyngd så har jag då lite såna här metalldekorationer. Så, då öppnar vi den första sidan. Eller gruppen med sidor. Nu har jag klistrat in lite av de här svartvita fotorna som man kan köpa på sådana här ark. Och ni ska se hur det ser ut. I och med man stänger till sidan så får här plats lösa fotomattor. Lite taggar och så här. Som inte trillar ut i och med man stänger till och löser. Fotomattorna har jag gjort med hjälp av fiskarshörn. Och de här taggarna är ett samarbete mellan Sizzix och Prima. För de här två
En där är alltså och man stansar och så blir det två storlekar. Man kan ju göra dem längre för det är bara det att då passar man så att man inte kör ner dicen innan ner kapar av den. Och sen har jag stämplat det med LaBlanche-stämplar. Och här uppe är det en tagg. Där jag satt en lite större öljett som dekoration. Och lite seambinding. Och sen, jag har inte gjort något med taggarna för jag tänkte om man vill skriva eller om man vill sätta foto får man göra det sen. Och sen stänger vi till där. Och sen vänder vi. Jag har också satt ett foto. Så. Och sen stänger man till denna här gropen med sidor så att den inte fladdrar omkring. Nästa sida hängde jag en liten nyckel. Likadant stansade jag ut här med cirkelkonfär. Och en bräd i mitten. Så öppnar vi. Här är en ficka. Man kan stoppa lite fotomattor och lite tags. Likadant är en stor tagg där uppe i fickan. Och den sidan öppnar man så då. Sedan. Stänger vi till den omgången med sidor. Och så den tredje och sista omgången med sidor då. Här fick jag sätta två låsanordningar. För att sidan öppnas dels så och sen öppnas den på andra sidan också. Jag trodde först att det inte skulle bli så bra men det, jag tyckte det blev jättefint. Det här är som små dekorationer och inte bara stängningsanordning. Här satte jag ett litet metallhjärta. Och så öppnar man så och då är här en ficka. Och här har jag gjort lite små tags. Det är av spillbitarna från papperna när man skär ner. Stämplar jag väldigt svagt med antik linnen. Och en pytteliten tagg där. Bara för att det skulle vara roligt. Och så stänger vi till där. Snurrar den. Och så öppnar vi på den sidan. Där har vi det är liksom sånt där akkordion. Och sen så gör vi så. Så jag tar tre foto på den sidan. Och så stänger vi till. Här gjorde jag en liten tofs. Och satte en brun pärla där. Och så är vi på insidan av pärmen då. Och här satte jag ett sånt här band. Och så klippte jag ut från. Se här, jag ska ta tillvara på allting. Här uppe stod det timeless. Så klippte jag. Utom och satte dem först på lite brun kardstock och sen lite vit och så satte jag dem ovanpå det. Och så gjorde jag en tagg också utav spillbitar, remsor som blev över. Som jag vävde ihop och klippte ut, gjorde små snygga hörn och så klistrade jag ner den. Också ett foto kan jag ha på baksidan. Man kan göra foto här också. Och så gjorde jag en sån där halvcirkel. En stopp. Så att taggen ska åka igenom. Och ni ser här bindningen. Den här hidden hinge. Den går liksom klistrar man fast in under. Det är mönsterpappret. Och så ser baksidan ut. Så. Ett snabbt och lätt album att göra. Det tog inte allt för lång tid. Om man bara har det lite planerat först. Så man inte står där och vimsar med papperna. Och inte kan bestämma sig. Det är ju oftast det som tar längst tid. Jag räknade efter lite snabbt sådär hur många foton man får plats med.
Och det är faktiskt minst 25 stycken. Man kan stoppa mer i fickor och lite så här och lösa fotomattor i, men man stängde till. Och då har jag inte räknat taggarna som är, de stora taggarna som är här uppe. Och nu efter detta här så har jag gjort, som ni ser, vad jag har använt för material. Och sen så kommer det lite stillbilder på sidorna utan foto. Tack för mig. Ha en bra dag. Hej då!